Jag har väl alla förstått att 5G är runt hörnet, men jag har börjat höra talas om 6G, vad nu det kan innebära. Jag tänkte sammanfatta det här i 5 punkter så att du är med på 6G-tåget redan innan 5G-tåget har börjat. 6G räknar man lanseras runt 2030. Alla mobilstandarder verkar följa någon slags 10-årscykel. 4G 2010, 5G 2020, 6G 2030. Ja, men ni fattar. Det första man tänker på när man tänker en ny mobilstandard är man tänker en ny mobil. Men de som tittar på 6G de tänker att 6G kanske inte kommer innebära att man har någon smartphone i sin egentliga mening med sig. Utan att man är inomhus, då har man telefonen inbyggd i andra typer av saker. Det kan handla om att man har någon form av platta eller någon annat sätt att projicera informationen. Kanske som ett hologram till exempel. Och utomhus då tror man mera på att man har någon form av wearable, typ glasögon eller någonting sånt på sig. För att kanske projicera upp bilden på den man pratar med. Det nästa viktiga med 6G det är att 6G kommer ta fokus mycket på autonoma fordon. Jag förstår att många pratar om det här redan med 5G, men jag tror att tekniken kommer att vara mogen kanske närmare när vi närmar oss 6G. Och vi pratar om helt självkörande fordon. Och tanken med självkörande fordonen är att vi ska få mer ekologiskt hållbara transporter, det vill säga drivkraften, få en smartare logistik och fordon som kan sköta sig själva och köra på ett miljösmartare sätt. Jag tror också att det kommer bli lättare att utnyttja befintliga vägar därför att fordon som kör av sig själva till exempel, de behöver mindre utrymme i sidan än vad vi vanliga dödliga behöver för att kunna framföra en bil helt enkelt. Den tredje punkten med 6G är att det kommer krävas grymt mycket data, det har ni förstått själv, det accelererar ju precis hela tiden. Och med 6G så kommer man att räkna med upp till 1 terabit per sekund per användare i överföringshastighet. Och 6G kommer också vara ett ramverk för många andra tjänster än bara ren dataöverföring. Man kanske kommer att kunna bädda in till exempel 3D-bildning eller 3D-scanning i de här självkörande bilarna för att på så sätt öka säkerheten. Allt det här kommer vara en del i den typen av mobilnät. Nästa punkt är mer spektrum. Och här tittar man då på att utöka spektrumet genom att använda terahertz-frekvenser istället för de banderna vi har idag. Så nya frekvensband, vilket kräver en hel del planering. Att 6G kommer innebära nya typer av nät. Det kommer vara intelligenta trådlösa nätverk som kommer att kunna forma sig i sin radiomiljö helt enkelt. Utefter användningen och utefter behovet för stunden. Man kanske kommer att utnyttja brus på ett annat sätt. Man kanske kommer att jobba dynamiskt med en hel rad andra radioparametrar än vad vi gör idag. En sak som är jätteviktig och som man tar höjd för redan från början är att 6G ska ha en inbyggd säkerhet. Och där tittar man kanske framförallt på de här samhällskritiska typerna av system som skada, vattenförsörjning, elförsörjning. Snabb genomgång av vad 6G kan innebära för dig. Och är du intresserad av att veta mer om nuvarande mobilnät, framtidens mobilnät, då tittar du in på vår blogg www.induo.com och klickar i menyn på vår blogg. Ha det gott så länge. Tack och hej.